jobbar inte längre. Kan du se om de hoppar in? Ja. Säg till i så fall. Han hoppar in. Snyggt. Den andra såg inte hoppa in, bara den inne. Jag vet inte. Eller så hoppar de in samtidigt. Eller så hängde han och var skadad. Ja, det är så kan det vara. Nice. Oh, vad fan? Så är den där inne också. Lilla rummet. Swapping mags. Vem är i lobbyn? Här svar vi hissarna till er. Nej, vi satt en fel. Fuck. Ja, nu är dock körd. Nej, han klarar sig kanske ändå. Åh, oh, vad sjukt. Han spränger han någonstans. Inte fan. One out, four remaining. One friendly remaining. What? Hoppar den nu. Ta kameran där. Det var två stycken till och med, tror jag. Kommer igen. Ja. 15 seconds. Op 4 eliminated. Ja, det är rätt. You must recover the diffuser. What the fuck? Oh, sorry. Ja. Kom en toppa. Let's see them hide now. Okay. Taking hostile. Claymore mine is ready. Claymore mine, I've been ready. Diffusen eller nya det. Åh, en i gul kapp. Åh, jag tror. Nej, en i trade eller? Åh, vad kukigt. Nice! jag bara, han måste sitta där inne, tänker jag. Oh shit! Han satt inte ens gömd, nej. Ja, det är faktiskt stannat. Oh shit, jag hade det. Ja. Jag vet inte, de har bandit på väggen. Vad vill ni ha? Den pingen. Ja. Jag kan skjuta bort bandit. Ja, jag kan också göra det. Ja, det är lätt. Ska vi gå ut till hissen då, så kan vi ta denna. Båda två i eller två i rummet. Okej. Okay. Vad är det där då?
Åh, vad gör jag? Aj. Fan vad dumt. Jag går. Fan, jag spottar. Hur ska vi ha detta nu? The diffuser is now secured. The diffuser is no longer in possession. Op 4 last operator standing. Han är hos mig, han är på mig. Friendly operator remaining. Alltså, det var millisekunden kvar. Free fire now. Reloading. Det är många som har försvunnit idag också. Var det bedroom-rutan? Ja. Åh, Jesus. Jag bara hörde hur du fick skott igenom den ovanpå mig. Jag ska köra i den nu. Ah! Han är i korridoren nu! Nej, snälla. Kan vi då? Vad hände då? Så fan, jag dronade där typ 3 sekunder innan. Sen ska jag gå fram och ta upp min drone så jag kunde liksom ta med mig den. Nej, då kommer han fram. Ja, precis. Var kommer ni på? Okej. Han kommer från direkt. Jag vet inte om han gick efter det. Hon kom från höger objektiv. Vad äckel alltså. Fan. Vem fick du? Kan vi göra? Kan vi göra? Tyckte jag hade... Jag håller korridoren till vänster där, Helen. Jag ser ingen in just nu, för att jag inte hade kropp. Jägare på ping. Håller du fjol så? Det bara går skölden här. Vänta, Ellen. Men vänta, han är inte på honom. Varför ställer han sig upp under jag? Han vet att det är hålet där. Ja, men jag sköt genom hålet i väggen. Ja, okej. Pappa, vänta, att han dog då. Men ja, skitsamma. Bra jobbat, Ellen. Ja, men snälla, de är inne vid... De är inne vid... Ja, de är fucking västra trappan också. C4 set! Nitro death! Ja. Västra också. En är 2 är ovanför. Kommer mot dig, doktorn. Nice. Där är en till på östra sidan uppe. Sköld, doktorn. Kommer med vilt trappan i fall. En sköld till. Ja, en minst. Han är här. Jag blir trapp. Det är sköld, va? Ja. Han är... Jag kan pinga på honom. Han står här och hör honom. Han ser på skölden, Helen. What the fuck? Dör han på mig? Är det bara jag som tycker att det hackar? Ja, det hackar på mig också. Faktiskt. Nej, de är inne långt fram vid A-bomb. C4 deployed. Måste upp en vit trapp. Ja. 2 i cigarr nu. Vad fuck? Jag bara till när du vill ha en ping, så... Scanning.
Hon är inne i baren, va? Vet inte vad sista är, vi tar inte. Två cigarrer är det. Tre är cigarrer. Alla tre här. Okej, en kommer åt mig. Nice. En i cigarr, en röd trapp. Kommer mot dig nu i cigarren. Ja. Han är ute i korridoren. Sista hopping borta vid B-bomb. Går in genom dörren nu. Friendly's victorious. Good game. Good game. Så jag stänger jag ner allt jävla skit. Ja, de är inne. De är inne. What the fuck? Var någonstans? Sledgehänger vid fönstret på... Vad är det? På östra sidan. Vid dig också. Mm, jag tog den där. Ska jag lägga något sånt? Det är en till, tror jag. Är det en till där borta? Jag tror det. Hängen där också, ja. Tog han? De är i den här luckan. Nej, ja, en i Skylight nåt. Okej. Okay. Oh, jävlar, fick jag mig nästan så bara för att jag pickade. Contesta inte det. Nej. Jag vill bara korsa här kvar så bara pickar mig. Fan. Hoppar ni gör roligt. Ingen cigarr. En droppar, en droppar. Oh shit. Västra sidan. Ja. Jag har defusen här vid mig. Det är lugnt. Okej. Alla grabbar, här är defusen här på östra sidan. Gick han in i det vindrummet eller? Öjsen eller? En droppar till. Va? Luken. Han är vuxen, han är vuxen. Han är vuxen. Till vänster är vuxen. Nej, så fick jag inte han. Nej, jag sitter i disken. Åh, vad dåligt, vad jag missade han. Jag träffade något in i helvete, men tydligen tillräckligt hårt. Springer mot Oxy. Nej, jag tänkte bara ska låta det springa på mig sen på racen, bara. Jag missade den som fan. Bra, Danne. En till. Bra, Helen. No. Åh, vi tradar den. Ja, tack så fan han då. Ja, den till jag väl. Oh jävlar, han pushar ut på mig. Det var inte jag med på. Håll till vänster, Helen. Ja. Han är där, Helen. Kom igen, boys. Bara kolla vad han är. Du har tagit Ta det lugnt, Helgen, han drar nu. Bara chilla. Sätt den här på landning, man, Jo. Jag hittar inte han. Jo, han är på... Han är på riktigt. Vill du ha bomben, eller? Han är kvar inne på byn. Han springer ut, va? Jag vet inte, vi kan inte se honom på dörren. Den är lite dåligt placerad. Nej, kul. Gå in och planta där. Planta där, Elgen. Tänk om du tar skyn till vänster möjligtvis. Och sen går du ut, Elgen. Och han tar bakom det också. Så han kör. Jag blir spottad. Håll bara dörren där, Elgen. Eller Elgen. Bra, snyggt push. Bra push.
Förutom att jag dog av en jäger. Ja, det var lite. Men de kom där i rad. Fattar inte vad de skulle pusha på. Nej,